Varsågod, åklagaren inleder även detta. Ja, tack. Jag har egentligen motsvarande frågor till dig. Jag förstår att det var du som anmälde Eli försvunna från början här. Ringde polis. Du kan väl berätta själv, för då förstår jag att det var du som var hemma här i hör. Och berätta bakgrunden till detta och när du uppfattar att hon är försvunnen och någonting har hänt. Att det inte är som du ska, helt enkelt. Ja, det gjorde jag på morgonen när jag steg upp och såg att hon inte var där. Så ringde jag henne till början med, svarade ja. Inte. Jag ringde och ringde och sen ringde jag Malin. Det dröjde nog en timme innan jag ringde henne. Sen hade jag ett uppdrag, jag skulle köra till Flyinge och hämta buskar va, som jag hade beställt. Ja. Så jag gjorde mitt jobb och jag tog en kompis med mig. Och vi körde till Flyinge, hämtade buskarna, körde dem till Stenskogen där de skulle vara. Och då pratade jag med han som skulle ha buskarna att Elin är försvunnen. Vad ska jag göra, menar jag på? Du ska ringa polisen, sa han. Så gjorde jag det. Mm. Och polisen frågade mig om jag visste var hon hade varit, va? Ja, hon har varit hos en som heter Filip. Mm. Men jag kan inte hans nummer, för de vill ha hans nummer, va? Men jag vet var han bor, sa jag. Så jag tog bilen och körde dit och konfronterade med han. Först tittade jag in i tomten, där var ingen. Och jag hade min kompis med mig. Och så precis när vi ska köra därifrån tänkte jag att jag köra dit där senare när han kommit hem. Va? Men då dök han upp från tomten. Precis när jag skulle köra. Så jag gick ut igen. Det var Filip, hallå då. Och frågade han om Elin hade varit här och så vidare. Ja, hon gick klockan 2. Ja, jag har ringt polisen, sa jag till han. Och de vill ha ditt nummer. Så jag kommer att ta ditt nummer. Ja, fick jag det numret. Och han kom bort till bilen så jag tog en lapp och skrev numret på lappen. Och så sa han att när jag frågade var vet du var hon har gått någonstans? Ja, hon brukar gå på Åhusgatan, sa han. Jag har varit där och tittat och jag ska gå ut sen och leta också i skogen efter henne. Och så klappar han mig så på axeln. Det ska nog gå bra. Mm. Ja, så var det inte mer med han. Sen körde jag. Mm. Och detta var ju då vilken tid var det ungefär liksom här på dagen som du var inne? Jag vet inte, men du sa när telefonsamtalet kom. 14.47 kan man ju säga att det kommer till polisen det här samtalet. Då var det där vid den tiden strax efter 20 minuter. Okej. Liten bit att köra. Innan du ringer polisen, hade du då på något sätt varit i kontakt med Filip? Nej. Hur visste du att hon skulle ha varit hos Filip? Malin sa det. Okej, så det är genom Malin det som... Plus hon sa det själv på kvällen att hon skulle gå till han. Ja, just det. Och tänkte jag, brukar hon göra? Så tänkte inte mer på det. Det var inget konstigt med det, så nej. Hon gjorde sig fin och duschade och Sen gick hon då med den tiden ni sa då, till Lidl. Ja, fast det är någonting... Vad såg du när hon gick, så att säga? Var du... Var det någonting som var annorlunda i hennes beteende eller någonting när hon lämnade som tyder på att vad vet jag, något var annorlunda? Hon var glad. Hon var glad. Som vanligt. Som vanligt. Mm. Vilken tid gick hon ungefär skulle du säga? Ja, det var ju 5-6 på kvällen kanske. Ja, okej. Okay. Mm. Jag kommer inte ihåg det. Nej. Okej, och så fick du veta då via Malin. Ja, du visste själv och så fick du bekräftat av Malin också då, av hennes uppfattning att hon skulle ha varit hos Filip. Ja. Och sen pratade du med Filip som du berättade. När du är i kontakt med Filip här då förstår jag att det är på eftermiddagen efter 14.47 här någon gång, 20 minuter senare säger du ungefär. Du berättade vad han sa och sådär. Hur var han till sättet annars? Finns det någonting att säga om det? Lite nervös.
Ja. Men jag lade inte märke till det, men det gjorde min kompis. Okej. Okay. Lite grann, han höll på med en cigarett. Han tände inte den, utan höll på att kluda med den. Ja. Var ni då någonstans när du pratade med Filip? Vid hans tomt. Ja, inne på tomten eller utanför? Eller? Gata. På gatan, okej. Okay. Verkade han nykter och så? Nykter, ja. Ja. Mm. Men nervös. Men nervös. Ja, lite, mm. Ja. Just det. Och sen sa att du fick hans nummer. Ja. Och vad gör du sen därefter? Är du i kontakt med någon annan? Man ringer polisen och ger dem numret. Ja, just det. Mm. Sen kör jag min kompis hem, sen kör jag själv hem, ställer bilen och går och tittar i ån där han bor. Se om jag kan finna några glasögon eller titta i papperskorgen som är i den parken. Mm. Jag bara tänkte att jag måste göra något. Så jag gick och gick där fram och tillbaka. Jag vet inte hur länge. Mm. Ja. Är du i kontakt med Filip igen vid något tillfälle? Inte efter det, nej. Inte efter det? Och inte alltså innan hon hittas eller så? Så är inte du i kontakt med honom? Nej. Nej. Och din uppfattning sen om själva sök... insatsen här och letandet och så, vilka är det, kan man säga någonting om ja, polisens arbete och så, hur gick det till liksom, märkte du någonting av det eller? Nej, det märkte jag inte. Nej. Nej, just det. Och din uppfattning är att Elin, var hon fullt frisk så att säga, eller fanns det någonting? Nej, hon var frisk. Hon var frisk? Mm. Glad, pigg, driftig. Ja. Mm. Ja. Vad visste du om den här relationen till Filip? Jag är inte mer om vad Malin vet. Nej. Att de var kamrater. Mm. Mm. Vet du hur länge de hade träffats på det här sättet? Ingen. Eller om deras... umgänge hade förändrats på något sätt sista tiden? Att du blivit oftare eller mer sällan eller någonting? Har du någon uppfattning där? Mm. Nej. Men 17 år tidigare än nu det här som skedde så var jag på tippen. Och då såg Elin och han mig när jag körde in på tippen. Så de kom efter. De skulle till Röda Korset. Ligger där vid tippen alltså. Mm. Då såg de min bil och mitt släp. Så de kom in på tippen och skojade lite med mig och snackade lite. Så. Men han påstod inte alltid hjälp till här istället. Ja, det är klart vi gör. Mm. Och så då när de kom så sa han en rätt skoj grej. Hej svärfar. Mm. Vad sa du? Hej svärfar, svarade jag inte. Mm. Så mitt intryck att jag gillar inte han riktigt. Mm. Intrycket. Pratade du med Elin om det efteråt? Nej. Varför han kallade det för svärfar? Nej, det var det. Jag inte tyckte om att han sa det. Svärfar. Nej, jag förstår. Just det. Och när det gäller alkoholvanorna och så, ungefär för Elin... vet du någonting om det? Kan du säga om det? Nej, hon... Var det... Om hon drack något så var det cider, tror jag. Ja. Det var inga starka grejer. Det var det. Just det. Vet du om det brukade... Var att de drack ihop i den här husbilen? Så att säga, hade du sett några tecken på det innan att hon kom hem och var berusad eller så? Eller, eller inte, liksom... Mm. Ingen särskild uppfattning där? Nej. Nej. Mm. Och att hon kom hem på natten förstår jag att hon brukade göra här. Det är också din uppfattning som Malins eller? Ja. Hon smög in på natten. Ja. Mm. Jag förstår. Yes, jag stannar, tack. Tack för det, advokat Persson. Ja, tack.
Jag läste upp ett par läkarintyg från Malin. Hon har besökt läkarvård för att behandla den här situationen. Hur har du hanterat detta? När du nu har mist din kära dotter. Det är inte roligt. Nej, men hur har du kunnat hantera det? Ja, jag kan börja. I början var jag helt knäckt och satt jag i min bil och gråt bara. Blev jag arg och slog på ratten. Ja, allmänt förbannad. Så försökte jag aktivera mig, hjälpa folk med trädgårdar och sånt va. Lite annat små jobb. Så jag fick något annat att tänka på. Yeah. Så det gick bra. Så man ska tolka att du har valt att försöka hitta sysselsättning för att bearbeta det hela då? Du har inte sökt psykolog och så? Nej. Hur har det påverkat annars? Har du samma sömn som tidigare? Nej. Det är svårt att sova och jag har blivit lite förvirrad helt enkelt. Och glömsk. Hur märker du av det? Man glömmer detaljer. Man har det. Detta händer ju omkring den 30 mars. Så nu är vi på hösten här. Märker du någon förändring? Ja, jag glömsken här. Förvirrad och glömsk. Mer eller mindre. Jag får liksom innan kunde jag flyta på bättre va? Här inne. Ja. Men nu får jag tänka efter. Nej va? Förvirrad. Ja. Din fru sa någonting att hennes liv är kaos. Hur känner du det? Jag känner som henne alltså. Men hon är inte bra så mår inte jag bra. Det är kaos för mig alltså. Ja. Naturligtvis. Ja, jag har inte fler frågor, tack. Tack. Advokat Gårdskap, någon? Jag har inga frågor, tack. Då stannar vi även det förhöret.